Min bakgrund är inom studentkårsvärlden, så jag är väldigt van vid att representera studenter. Och en stor del till varför partiet går bra i Lund är ju för att det är mycket studenter här. På kommunal nivå så är det ju framförallt bostadssituationen i Lund. Ganska svårt att få en studentbostad när man flyttar dit, och ännu värre när du har klar dina studier. Vi har en situation i Lund nu där vi har Lundakvintetten, vilket är de gamla allianspartierna, plus ett lokalt parti som heter Förnya Lund. Så nu är deras politik mer, vi ska inte bygga någonting alls i Lund. Men vi vill inte förstöra skylinen, vi vill inte förtäta bort de här fina områdena, vi vill absolut inte bygga på jordbruksmark, för att fair enough, så här, Sverige och Danmark har krigat mest i världshistorien och de flesta har handlat om just den här jordbruksmarken. Men så här, någonstans måste ju folk också kunna bo. Men det som avgör då är att då Förnya Lund har en vågmästarroll. Så att om Förnya Lund skulle få med sig vänsterpartierna i att vi ska inte bygga någonting i Lund, hade de förmodligen att köra den politiken istället. Och då hoppas vi att kunna kila in oss där och vara någon slags motsatt vågmästare istället. Och folk som rimligen borde vilja flytta ifrån sin studentbostad kan liksom inte. Vilket gör att problemen som finns på den ordinarie bostadsmarknaden skjuts över till studentbostadsmarknaden. Det kommunen borde fokusera på i första hand är att lösa det ordinarie utbudet. Att man sedan kan lossa upp lite på studentbostädernas situation. För att jag tror inte att vare sig externa privata byggherrar och hyresvärdar, eller för den delen allmännyttiga kommunen, skulle göra studentbostäder bättre än de som faktiskt specialiserar sig på det. Och där har vi ett bra utbud i Lund. Det är ju sällan det blir miljonprogramsbostäder eller den stilen av billiga bostäder som byggs nu för tiden. Men jag tror att så här, om vi bara får bostäder överhuvudtaget så tror jag att det är ett steg i rätt riktning, för att nu händer inte någonting i princip. Eller det byggs och så, men det är ju ofta saker som godkändes under förra mandatperioden, det som byggs nu. Det tar ju tid och senaste tiden så har det varit värre än vad jag hade velat. Det problemet som man försöker lösa det många gånger är ju att man har väldigt hårda kontroller på vem det är som pluggar och inte, och hur mycket de pluggar, hur mycket de presterar. Så man börjar säga att ja, nej, men om du pluggar halvtid så är du inte tillräckligt mycket student för att bo kvar här. Vilket i många fall gör att de personerna som bor kvar i studentbostäder, trots att de inte är studenter, tvingas flytta därifrån. Men det drabbar ju också faktiska studenter som bara kanske inte har sina kurser eller som inte klarar av att plugga på heltid av andra anledningar. Ja. Och det är så här, jag har hört att det förekommer en del urkundsförfalskning i Lund för att folk vill bevisa att de är mer studenter än vad de egentligen är. Det är inte jättebra när folk så här begår ganska allvarliga brott bara för att inte bli hemlösa. Jag kan ju också säga att de senaste 4 åren så har också antalet övervakningskameror och vakter och den sortens personer ökat ganska avsevärt i Lund. Trots att vi är i MSB:s och kommuner och regioners årliga mätning av trygghet i Sverige, så är vi den tryggaste staden av den här storleken. De delar upp det i kategorier, och den tryggaste i vår kategori är just Lund. Och trots det så vill man ha mer kameror och mer vakter. Jag vet, efter att det var ett bråk vid stationen, som ni kanske känner till, så har det varit ordningsvakter där varje dag i princip, och mycket mer. Också eftersom det var bränder vid några skolor för sedan 19, 2018, så har nu Lunds kommun skolor, jag tror 100-200 kameror installerat och spanar på barnen. Men det har inte varit några bränder på över 2 år. Varför är de kvar? Det är väldigt knepiga grejer för en kommun som leds av Liberalerna. Så mitt fokus då är ju på övervakningssamhället som vi har byggt upp och försöka rulla tillbaka så här många, många inskränkningar på privatlivet som har skett i Sverige. Gå tillbaka till FRA-lagen och sen så beta av allting som har hänt efter det. Det måste ju ändå vara min prio ett, känner jag. Vi har gått mot ett polissamhälle, och nu verkar både Moderaterna och Socialdemokraterna vara angelägna på att det ska vara mer så. Det finns ju också saker som så här, vi har pratat om länge, som vi skulle vilja införa basinkomst, legalisering av cannabis igen. De grejerna känns för mig som ganska så klara att göra också. Men mitt fokus skulle jag väl ändå säga är att rulla tillbaka den
övervaknings- och polisstat vi skapat. Kommunerna är jättedåliga på så här förvaltning. Det är en ganska torr och tråkig fråga egentligen. Om man tänker så här, här brukar det vara kulturkrig. Kommunerna är superdåliga på att bara så här, typ, lämna ut offentliga handlingar och sånt. Raderar mejl, det får de inte göra. Det känns som att det skulle vara grundläggande, men det är det verkligen. Till stor del så verkar det ju ske på grund av inkompetens. Och att bara utbilda handläggare och myndighetspersoner kan vara en stor del av vägen. Men sen också när det kommer till saker som upphandlingar, att man skaffar rutiner för hur man upphandlar digital mjukvara. Eller hur man, för det har vi ju sett liksom i Skåne, särskilt med Vårdexpressen som kostade miljarder, som visade sig att det bara var en uthärv alltihop. Man brukar kalla för svågerpolitik och så. Och jag tror att försöka göra kommunen mer transparent på ett verkligt sätt, att proaktivt gå ut med faktiska siffror och inte bara det som skönmålar. Så här. Berätta även när saker inte funkar. Och så att man faktiskt kan få en insyn och man kan kritisera det som kritiseras bör. Det är det transparens egentligen är. Om du väl hittar din kommuns årsredovisning så brukar de vara ganska bra. I alla fall förklara de övergripande fördelningarna. Men kanske det inte säger så jävla mycket för liksom en person att så här, ja, nej, men vi har även 500 000 till tekniska nämnden här året. Jaha, vad gör de då? Så, ja. Men det tror jag i alla fall rätt väg att gå. Det finns projekt med folk som vill göra det här, men kommunerna är inte alltid så bra på att fylla i. Och det är ju nästan någonting man får göra i varje kommun, att driva sådana frågor. För att det som har hänt är att vi har haft världens push för några år sedan, att vi ska ha transparenta kommuner som ska se med sina medborgare. Men så har det i princip bara blivit marknadsföring utav den kommunen, och då är det inte särskilt värdefull för någon. Vi skulle ha ju många gånger skydd av affärshemligheter för saker som så här, men vad ger ni för snittbetyg till eleverna, eller vad har ni liksom för processer på olika sätt som där man kan ha den sortens insyn till större del i alla fall i kommunala skolor eftersom de är offentligt ägda, men för skolor så är det väldigt mycket som täcks in av att det liksom är affärshemligheter, och i så fall så är det ju ännu svårare för den som vill välja skola åt sitt barn eller egen hand välja gymnasieskola. Det finns ju ingenting att gå på då ifall allting är hemligt. Och sen man pratar om liksom offentliga upphandlingar, som en kommun upphandlar vad som helst egentligen, och sen så blir delar av det de har handlat, det är någon tjänst av något slag, täcks av affärshemligheter. Det är också jättesvårt för så befolkningen, medborgarna, att veta vad är det mina skattningar går till, för att hela av det de går till är hemligt. Det är jättebakvänt. Jag tycker att offentliga medel ska gå till lite granskningsbar verksamhet. När det kommer till, vi var inne på drogfrågor tidigare, så är alltså, vård av personer med missbruksproblematik är ju under all kritik på många håll i Sverige och ibland Skåne. Där behöver vi göra allt vi kan för att få ett mer mänskligt bemötande av de som har missbruksproblematik, att bygga upp förtroendet så att de faktiskt söker vården och behöver den. I längden så skulle vi vilja legalisera cannabis, eventuellt avkriminalisera andra saker. Men i nuläget så alltså, en sån sak som att man ska kunna göra sprutbyten anonymt. Det brukade man kunna göra i Lund exempelvis. Men det kan man inte längre. Nu, visserligen så är de ganska duktiga på att hålla det åtminstone pseudonymt. Men det blir ju en tröskel för den som kanske skulle behöva en sån. Och på samma sätt så om man är i ett sånt där program där man ska ta sig ur sin missbruk, så får få bostad genom sådana program, vilket är ganska stor grej här, så behöver man redan ha varit liksom clean. Man måste ha blivit av med sitt problem för att kunna få hjälp att lösa det. Det är jättekonstigt. I Sverige idag så har vi i praktiken redan basinkomst, för att vi har ingen i samhället som inte är berättigad till någon form av stöd ifall de nu inte har en egen inkomst. Antingen så får du sjukpenning eller som i mitt fall CSN. Det grundläggande du kan få är ju kommunalt försörjningsstöd. Det finns alltid någonting, och vi har en väldigt stor process som är att bara sortera in folk vilket stöd de ska få. Tanken med basinkomst är att helt enkelt ersätta alla de här många stödsystemen med ett gemensamt, ett universellt som täcker in ifall du inte har någon inkomst. Alla kan få åtminstone en dräglig tillvaro. Kanske inte en dräglig tillvaro, eller så här, kanske kan bo i Stockholms innerstad och ha det så jävla glassigt, men du ska i alla fall inte bli hemlös och svälta. Allt
alternativet då som vissa förespråkar är att alla får pengar, men det blir väldigt dyrt för statskassan helt. Och väldigt många får stöd från staten som behöver det. Det förslaget är då att man trappar av det gradvis och sen så till slut så äts det upp av inkomstskatten som man får för den inkomsten man har då. Och på det viset så skulle du alltid tjäna på att jobba lite mer och få lite mer betalt. Det är svårt att säga en exakt summa så här i förväg eftersom man behöver ha ganska mycket utredningsmaterial på fötterna för att faktiskt införa det här systemet. Ungefär det man får om man är student och får CSN är väl så här ballparken. Om du frågar mig personligen skulle jag väl säga att det är ett större problem att det är väldigt svårt att jämföra vård, väldigt svårt att välja vård beroende på lite så här vilken problematik man har. Hade det varit en situation där man faktiskt betalade för sin egen vård och man hade fler att välja på, har vi sett i USA att det funkar inte heller. Men det i Sverige så har vi nästan det värsta av de två, att man kan inte avgöra på något säkert sätt vilken den bästa vården är, utan man får gå på vårdgivarens marknadsföring och sen så betalar man inte för den själv. Det finns mycket problem där. Antaganden som krävs för att en marknad ska fungera bara inte går att uppfylla. Och om de gör det så gör de inte det i nuläget i alla fall. Ja, jag skulle säga att det finns en anledning till att jag inte har tagit upp upphovsrättsreform i hela den här intervjun. Och det är för att det är inte frågan som vi driver stenhårt längre. Jag tycker fortfarande att man bör reformera upphovsrätt. Det känns som att det enda rimliga alternativet är att kriminalisera icke-kommersiell fildelning. Bara av den anledningen att alternativet är att vi måste övervaka allas internettrafik. Det är väldigt mycket emot. Folk tror att vi vill helt avskaffa upphovsrätt. Men det vet jag inte om vi någonsin har gjort. Däremot vill vi begränsa den. Upphovsrättslagstiftningen som den skriver nu är ju ganska nonsens. 70 år efter du dött har du fortfarande ensamrätt på saker. Det finns ingen författare som motiveras av liksom, vad som har hänt efter de har dött. Jättekonstigt. Det är så här, vi har åsikter, det finns diskussion, men det är inte huvudfrågan. Men sen ska man tänka på också att de flesta partierna har ganska intetsägande namn i sig. Det är ju just små partierna som brukar ha mer skriptiva namn. Många av dem hintar om någon ideologi de har, men våran ideologi är ganska ny, så här, det är bra att den ska ha något namn. Någonstans är det väl grundtanken att information är makt. Vi vill att makten ska baseras hos medborgarna och inte hos som en central stat eller hos våldsmonopolet nödvändigtvis. För i dagsläget så har ju den informationen förskjutits att det är staten som har information om medborgarna istället för att medborgarna har information om staten. Vi vill vända på det förhållandet. Den enskilde medborgaren ska få mer kontroll över sin information och att de inte ska bli övervakade och samtidigt så ska de ha större insikt i hur staten fungerar. Den ska vara mer förståelig, den ska vara mer lättare att ha åsikter om. Hon på ett stabilt rättssamhälle där man är oskyldig till motsatsen bevisats. Sådana saker trodde jag inte skulle behöva vara en del av piratideologin, men utvecklingen som sker nu har ju gjort det väldigt tydligt att det behövs. Även ifall jag inte tror att Piratpartiet kommer att klara 4%-spärren så finns det ändå väldigt goda anledningar att rösta på Piratpartiet även i riksdagsvalet. Och det handlar ju om att kunna få stöd, det handlar om att kunna få synas mer så att vi till nästa gång faktiskt kan ta oss över den och faktiskt börja sitta i riksdagen. Det hade varit väldigt trevligt. Och sen också på lokal nivå, att om du är i en kommun där Piratpartiet är aktiva, all del, rösta på dem i kommunvalet, för att många gånger så är det väldigt mycket enklare att klara en kommun. Det är att få till med röster från hela landet. Det är ju inget annat parti som har gjort vår variant att ha två platser i EU-parlamentet och sen ingenting. Sånt händer bara en gång liksom. Vi får börja ner från upp som alla andra.